Välkomna till vår annorlunda gudstjänst här i Sankt Laurentii kyrka, första söndagen efter påsk. Vi har kallat vår gudstjänst från palmsöndag till påsk. Idén till den här gudstjänsten hämtade vi först ifrån den gudstjänst då vi sjunger in julen här i kyrkan, till text av Arthur Adell, kyrkoherde här i församlingen, och med församlingen och kyrkokören sjungande. Vi tänkte att vi kunde göra likadant med fastetidens och påskens psalmer och sånger. En annan orsak till den här gudstjänsten är att påsken har kommit i skymundan bland de kyrkliga festerna i vår kyrka. Påsken har blivit bortresehelg, skidhelg, båtskraparhelg och vårbruk på torpet helg. Det är få som upplever växlingen mellan långfredagens dödsmörker och påskdagens uppståndelseljus. En konvertit sa en gång att han hade konverterat till romerska kyrkan därför att han hade fått uppleva för första gången i livet en kristen påsk i denna växling mellan mörker och ljus. En av intentionerna i den här gudstjänsten är att för oss alla, er tv-tittare och oss i församlingen, levandegöra den här för kristen tro fundamentala svängningen mellan död, mörker, lidande och uppståndelse, ljus och försoning. En del av föremålen i församlingen, särskilt vårt fina altarskåp, kommer att medverka i vår predikan i denna gudstjänst. Om vi lyckas vet vi naturligtvis inte. Men vi hoppas att ni alla tv-tittare, ni som är med i församlingen, ska leva med i ord, sång och bild i detta världshistoriens största drama. Gud välsigne er alla. Läsning ur Filipperbrevet 2, verserna 5 till och med 11. Låt ett sinnelag råda hos er som också fanns hos Kristus Jesus. Han ägde Guds gestalt men vakade inte över sin jämlikhet med Gud, utan avstod från allt och antog en tjänares gestalt då han blev som en av oss. När han till det yttre hade blivit människa gjorde han sig ödmjuk och var lydig ända till döden, döden på ett kors. Därför har Gud upphöjt honom över allt annat och gett honom det namn som står över alla andra namn, för att alla knän ska böjas för Jesu namn i himmelen, på jorden och under jorden, och alla tungor bekänna att Jesus Kristus är Herre, Gud Fadern till ära. Så lyder Herrens ord.
Sjunger. Det gör nästan ont i öronen när man står här mitt i människohopen. Så de sjunger: Hosianna, välsignad vare han som kommer i Herrens namn. Och där kommer han. Hög och rak rider han på åsnan. Och framför honom en matta av mantlar och palmkvistar som de jublande människomassorna har lagt framför honom. Och sången och ropen blir till en orkan när han kommer alldeles in till. Hosianna, Hosianna. När du rider på gatan, lägger man kläder, strör palmer framför dig och kring dig. Du är vår glädje och frid.
Vad tänker de? Vad tror de människorna som sjunger? Kanske så här. Äntligen kommer kungen och befriaren. Nu ska det till sist bli ändring. Förtrycket och övergreppen från de romerska soldaterna ska snart vara slut. Vi ska härska själva i vårt land. Hosianna, Davids son. Mörkret har sänkt sig över Jerusalem. Det mesta är stilla nu i de smala gränderna. I husen sitter människor samlade med ljus och lampor tända. Det är skärtorsdagsafton, dagen för den heliga påskalammsmåltiden. Allt är färdigt. Lammet är stekt. Där står skålen med de bittra örterna. Där är saltvattnet och fruktmoset. Vinbägaren är fylld och det osyrade brödet ligger nygräddat under en duk. Så är det i alla hus. Så är det också i salen på övre våningen där Jesus och hans lärjungar är samlade för att äta och för att minnas Guds väldiga gärningar när han befriade folket ur Egypten. Men när Jesus bryter brödet för att ge åt lärjungarna går han ifrån det som han skulle säga som husfar. Detta är min lekamen som blir utgiven för många. Gör detta för att minnas mig, säger han. Och till bägaren, frälsningens bägare, hör lärjungarna honom säga: detta är det nya förbundet i mitt blod, som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Gör detta för att minnas mig. O heliga, härliga måltid, given oss av Jesus. Lovsången som avslutade måltiden är slut. Jesus och den lilla gruppen av lärjungar har tagit sig fram genom de slingrande gränderna, ut genom stadsmuren, över bäcken Kidron till trädgården Getsemane. De är bara 12. En av lärjungarna,
försvann innan måltiden var slut. Getsemane, du ser Jesus på knä. Du skymtar honom i mörkret, hör hans röst när han ber och kämpar med Gud, ber att få slippa lidandet. Tre gånger ber han, och varje gång slutar han med orden: ske inte min vilja utan din. Bredvid, en bit ifrån, ser vi tre lärjungar. De sover. Deras tafatta bön har gått över i ljudliga snarkningar. Och nu är bilden helt annorlunda. Ser du inte? Ser du inte blossen och lyktorna långt nere i Kidrondalen? De är på väg upp mot trädgården. Ser du inte soldaternas ansikten och inne bland träden de elva som är samlade kring Jesus? Nu står de två grupperna mot varandra. Tystnaden är stor och fylld av nästan olidlig spänning. Så lösgör sig en gestalt från soldatgruppen. Någon rusar fram och kysser Jesus häftigt på kinden, och orden skär i tystnaden: häll dig, rabbi. Efter Petrus misslyckade försök att försvara sin herre griper soldaterna Jesus och för honom ner mot staden. Bland träden försvinner mörka skuggor springande åt alla håll. Som gick före oss längst in i ångesten, hjälp oss att finna dig, Herre, i mörkret. Ljus som var all vår stund in i förlåtelsen, prästen står där mitt framför de 70 i Stora rådet. I mottagningsrummet i sitt palats har han rivit sönder sin klädnad i förtvivlan. Mannen på andra sidan av rättssalen, han som heter Jesus, har hädat. Han har sagt sig vara Guds son, Messias. Hela domstolens spända förväntan har upplösts i stillhet. Dödsdomen ljuder. Och många gör sig beredda att gå hem och fortsätta sin avbrutna nattsömn. Några av dem ger sig tid att driva lite grann med den galne messiaskandidaten. Andra följer med när vakten för honom med sig till Pilatus, som ju måste bekräfta dödsdomen. De går tillsammans i en liten grupp. De följer efter Jesus och hans vakter ut över överste prästens gård, där koleldarna glöder i mörkret. Fortfarande står där några nyfikna i morgonkylan. Ut genom porten försvinner de, samma port där för en stund sedan en förtvivlad lärjunge rusat ut gråtande sedan han hört tuppen gala och förstått att han förnekat Jesus tre gånger. Pilatus har soldater som kan sin sak. De vet hur man torterar en fånge. Kung har han sagt sig vara, och kung ska han bli. Djupt ner i pannan trycker de törnekronan, djupt ner så han känner det,
och så blod kommer fram. Och så en mantel över hans sönderpiskade rygg och ett rör till spira. Och så upp med honom på en stol, lite högt som på en tron. Hovbugningar kunde de. Och ropen ljuder, häll dig, judarnas konung, judarnas konung. Så utstyrd visar Pilatus honom för folket. Vädjande med orden, se mannen. Men fortfarande ropar man, korsfäst, korsfäst. Så Pilatus ser ingen annan väg. Han tvättar sina händer inför folket och låter det oerhörda ske. Jag är oskyldig till denne mans blod, säger han. Bland bastarstånden och genom folkvimlet tränger sig soldaterna fram genom de trånga, krokiga gatorna. Fången efteråt orkar inte bära den tunga tvärslån till korset. Soldaterna griper en man som heter Simon och tvingar honom att bära istället för Jesus, så att avrättningspatrullen kan komma vidare. Ut genom stadsporten fram till dödskalleplatsen Golgata. Och efteråt följer hela raden av nyfikna och närstående. Nu när solen har stigit en bit på himlen och det redan börjar bli lite varmt. Inte se det. Med blundande ögon och krampaktigt knutna händer hör jag hammarslagen när man fäster dina händer vid tvärslån på korset. Och så lyfter man dig, passar in tvärslåns hål på pålen som redan står i marken. Så hör jag de tunga slagen av hammaren igen. Men jag vågar inte se, hör bara dina ord att Gud ska förlåta.
Jag hör din röst många gånger från korset igen. När du öppnar himmelen för rövaren på din högra sida. När Johannes får uppdraget att ta hand om din mor Maria. Jag hör ropet som skakar himmel och jord i det stora mörkret, det som kom vid middagstid. Min Gud, varför har du övergivit mig? Jag hör dig befalla din ande i Guds händer. Och sedan svampen med ättikvin rört vid dina läppar säger du, det är fullbordat, och du böjer ditt huvud och dör. Mörkret tätnar och jorden skälver som i skräck, för Gud är död. Stjärnorna har tänts och allt är stilla. Till och med soldaterna framför den förrullade stenen är stilla kring sina vakteldar. Inne i gravkammaren vilar en stackars utpinad och död kropp. I hast svept i duk och linnen efter tvagningarna. Men mycket återstår av insmörjning med oljor och välluktande kryddor. Stjärnorna på vårhimlen lyser kalla över staden, över Josef och Nikodemus och kvinnorna som gjort Jesus den sista tjänsten. I deras hjärtan värker sorgen och bestörtningen. Vi trodde att han var den som skulle förlossa Israel. Thank you.
så genomträngande ljuset är. De tre kvinnorna slår ner sina ögon inför det intensiva ljuset som tränger fram ur graven. Stenen är borta. Men innan de vänder bort sina ögon har de sett en skymt av en vit gestalt där inne i ljuset med skinande kläder. Och de hör mannens röst. Ni söker Jesus. Han är inte här. Han är uppstånden. Och gå särskilt till Petrus och säg att Jesus ska gå före till Galileen. Där ska ni få se honom. De tre kvinnorna skyndar bort i stor glädje och bävan för att sprida budskapet. Jesus är uppstånden. Kristus är uppstånden. Ja, han är sannerligen uppstånden. Halleluja. Kleopas och den andra lärjungen som följde honom kan inte förklara det underbara de har varit med om. Främlingen som gått med dem hade talat så härligt. Han hade visat på vad profeterna hade sagt om Messias och allt hade stämt. Det hade stämt med Jesu död och hans lidande. Tänk så fort timmarna hade gått under vandringen och de hade fått fråga om allt. Och främlingen hade svarat. Deras hjärtan var brinnande i dem när de hörde hans ord. Och så, när mörkret närmade sig, hade de nästan fått tvinga honom att följa med in i huset där de skulle bo för natten. Och när främlingen bröt kvällsmatens bröd med dem, skymtade de sårmärkena på hans händer. Och de förstod inte att det hade undgått dem att se det förut. Men nu såg de. Det var ju Jesus. Han levde. Och när de skulle fråga honom, tillbe honom, låg bara resterna av det brutna brödet på fatet. Han själv var borta. Med sina hjärtan brinnande av glädje tar de sina få saker med sig och störtar ut i mörkret för att komma till Jerusalem och till de andra. Var inte våra hjärtan brinnande i oss, viskade de till varandra när de skyndade mot Jerusalem. Thank you.
Herre och min Gud. Något mer kan han inte få över sina läppar när han ligger på knä framför Jesus. Thomas känner det hårda golvet pressa mot knäna, samtidigt som en glädje som övergår allt han tidigare varit med om strömmar genom honom. Inte kunde han tro att det oerhörda som hans 10 kamrater berättat för honom om verkligen var sant. Inte kunde han tro att Jesus levde då det bara sa att det var så. Men nu hade han sett det själv med egna ögon. Då måste det ju vara sant. Jesus levde. Halleluja. Och han behövde inte ens göra det där som han sagt att han måste för att tro. Han hade sett, och det räckte. Hans blod pulserar i jubel genom kroppen. Min Herre och min Gud, sjunger det i hans huvud. Och då hör han Jesu röst till honom och till oss alla idag. Eftersom du har sett mig, tror du. Saliga är de som inte ser och dock tror. Textläsning ur första Korintherbrevet. Detta förgängliga måste kläs i oförgänglighet, och detta dödliga kläs i odödlighet. Men när det förgängliga kläs i oförgänglighet och det dödliga i odödlighet, då blir det så som skriftordet säger: döden är uppslukad och segern är vunnen. Död, var är din seger? Död, var är din udd? Dödens udd är synden, och synden har sin kraft i lagen. Gud vare tack som ger oss segern genom sin son Jesus Kristus. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Låt oss bedja. Herre, vår Gud, hjälp oss som nu har firat påsk att bevara korsets och uppståndelsens evangelium i våra hjärtan och vittna om det med våra liv. Genom Jesus Kristus, vår Herre.
Amen. Låt oss nu tillsammans be Herrens bön. Fader vår som är i himmelen, helgat varde ditt namn, tillkomme ditt rike, ske din vilja så som i himmelen så och på jorden. Vårt dagliga bröd giv oss idag och förlåt oss våra skulder så som och vi förlåta dem oss skyldiga äro. Och inled oss icke i frestelse utan fräls oss ifrån ondo. Ty riket är ditt och makten och härligheten i evighet. Amen. Böj era hjärtan till Gud och ta emot välsignelsen. Herren välsigne er och bevare er. Herren låte sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vände sitt ansikte till er och give er frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.